Hej på er vänner, Fredrik här med en ny video. Ja, som ni ser bakom här så står en kabel. Och det är grannen som kom över. De har problem med fläktvredet. Fläktmotorn går inte som det ska när man ska manövrera fläkthastigheten. Och det är ett vanligt problem på Fiat-bilarna här som husbilar är byggda på. Och i den här videon så tänkte jag ska dela med mig av vad det ofta är som är felet bakom att fläktreglaget inte fungerar som det ska då. Så är ni intresserade, häng med så ska vi byta den här lilla saken. Ja, då är vi inne i bilen här och det som ni ser här då är ju då det här vredet. Och det är ett vanligt fel på Fiat faktiskt, att vredet börjar, när man ska ha fläkthastigheten här då, att man inte får kontakt på de olika hastighetslägena. Eller så slutar den funka helt och man får inte igång fläkten då. Och det jag har gjort här nu då, det är att ta bort, som ni ser, stereon och facket. Stereon ska ju sitta här och så sitter ett litet fack här uppe. Och det är för att komma åt bakpå här. Och jag ska visa längre in i filmen. Jag ska försöka filma så att ni ser baksidan där. Och det som det här reglaget ska sitta då. Eller var det ska sitta. Och så har jag tagit bort under till här. Det är handsfacket vad man kallar det för då. Lådan där. Och dels det bara för att komma åt under till här då. Så är det. Och det som ska sitta bak på är ju den här delen som är instucken på baksidan på det här reglaget då. Så den här pinnen går in i reglaget där. Och den här är kontakterad på baksidan här med en kontakt som ni ser. Och så sitter det faktiskt relär ner till här som den här är kopplad till. Så att antingen så är det här reglaget eller så är det relät som strular. Och det bör man kolla då, relät, medan man felsöker. Och på den här bilen så var det lite kontaktsvårighet med relät, att den slog inte till som den skulle. Så att jag plockade isär det och rengjorde. Så är det. Jag sätter i kontakten här nu och ser så att vi får igång fläkten som den ska då, innan vi monterar ihop det. Ja, då har vi satt dit vredet här i kontaktstycket där. Och den här går ju att vrida på det i 4 lägen som det står där. Och vi sätter på tändningen. Jajamän, fläkten är igång. Och det var den inte förut. Och problemet med de här vrederna, det är här inne. Det är kontakter här som blir slitna med tiden. Och det blir dålig kontakt och det blir gnistbildning, blir oxid och så vidare. Och till slut så, sen är det en fjäder inne också som kan gå av och så vidare. Men vrider man på den här nu då, så hör ni att fläkten ökar och så vidare. Så det är den här som är problemet med att inte det funkar. Och sen som jag sa så sitter det, om det syns, jag ser där kanske, det sitter som relän där som är kopplad via det här brevet då, som man behöver titta lite på. Ta bort dem eller känn på dem om man klickar när ni vrider på tändningen. Så klicka till dem. Så är det. Och som ni ser på den här bilden så ser ni precis det gamla bredet som jag har tagit isär då, för att visa hur det ser ut. Och som ni ser så är det det är inte konstigt att det inte är kontakt. Men nu finns ett nytt vred då.
Så nu ska jag mäcka ihop det här. Det är väldigt trångt. Så är det. Men härligt, fläkten funkar nu. Nu mäcker vi ihop det. Sådär, då är vredet på baksidan här inne då, som jag visade bilden, på plats. På med tändning. Och så testar vi här. Den står på 0. Jajamän. Jajamän. Ja, då. Härligt, det funkar det. Det är bara resten kvar nu då. Montera och montera. Sen är det bara att köra. Ja, där har vi reläna till fläkten. Den går ju det är det där relät då, som ni kan känna på när ni vrider på tändningen att det klickar. Den är ju till fläkten då. Fläktreglaget går via fläktreglage. Så, och den har jag lossat hela konsolen där då, så att jag ska sätta dit den nu då. Jo. Då har jag mäckat dit den saken som gör att fläkten funkar nu då. Som jag visade bilder och grejer. Och det är väldigt trångt där bak. Men det går om man vill. Och få tag i ett sånt här fläktvred. Ja, man får söka lite på nätet. Och ja, det blev ju jättebra det här. Jag ska filma lite här, ska jag visa. Har man problem med att fläkten inte går på de här olika lägena, så är det troligtvis det här som jag visade, som jag nyss har bytt då. Och tänk då på att kolla relät som jag också visade förut. Och det ska ju klicka till då ju fort du drar på tändningen. När du drar på tändningen ska relät klicka till det som är här inne då. Eller ja, här inne. Och nu funkar det som det ska. Jajamän. Härligt. Den knappen till AC:n är ju också kopplad genom den här fläkten. Så har ni ingen funktion på den så kan det också vara den här som strular. Bara ett litet tips. Ja, så nu står vi utanför bilen här och Janne och Anneli som har den här bilen vill gärna ge tips och det tycker jag är jättebra. Jag har själv haft en sån här bil. En 2009 hade jag en Kabe. Och när man kör vintertid så brukar det dra väldigt mycket runt förardörren eller passagerardörren. Det brukar bli kallt när det är 20 grader ute. Och Janne, han har löst det på ett väldigt bra sätt. Och ska visa här som tar bort det här draget som blir till. Här ser ni vad Janne har enkelt bara klistrat dit. Det är ju ett ventilgaller här, ventilationsgaller, som han har satt en pappkartong över och tejpat. Det gör ju att det inte blir några baksug i dörren som suger in den här kalla luften. Och det blir en jättestor skillnad. Så det kan ni testa nu i vintern och se om ni får samma effekt som Janne fick nu då. Så där mina vänner, då har vi bytt fläktvredet och det är många gånger ett problem på Fiat-bilar. Och ja, det är ofta den här som jag visade i början av videon då, som ska bytas ut. Det är lite trångt och det är lite bökigt, men det går om man vill. Jajamän. Hör gärna av er om ni har problem så kommer ni upp hit så byter jag åt er. Ja, och sen ett litet tips ifrån Janne här med, precis som jag visade, där nere, dörren. De här är lite kalla. Jag har själv ägt en 2009 Kabe och den, ja, som sagt var, det är kallt att köra ibland när det är 15-20 minus. Det drar liksom in. Så testa det. Tills nästa gång, ni vet, kör försiktigt, ta hand om varandra. Hej på er!